Kan de planta där i hörnet? Det vet jag inte. De plantar! Avbröt! Ja, men de är ju här i fönstret också. Jaha. Ja, nu fick de planta. Har de plantat? CCTV! Jag dödade en på B. Ace är det CCTV. Har de plantat? Nej. På B. If what you've told me is true, you will have gained my trust. Fucking hell, är ni borta nu? Han har ett HP där ute. Han har ett HP, han är där ute på gången. Han är jättelåg. Vad händer? Varför sa någon att de var på B? Alltså på riktigt. Hold on. This whole operation was your idea. Det är inget av det! Det är inget av det! Det är inget av det! HP. Det är inget av det! Nice! Deception! På riktigt! Fuck. Fucking knog. Det finns någon